Kommer ur svängen med cirka 100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. Mycket snabb ut nummer 5, Alexia Höjvang. Utvändigt om den är 6, Sandtrip 7 och nummer 8, Janky Jenny Nick. I tredje spår återfinner vi nummer 7, Matoul. Framåt via tredje spår nummer 10, Sahara, som nu finns utvändigt ledaren. Andra utvändigt för 4, Listas Aragon. Tredje utvändigt 7, Matoul. Som fjärde stjärna spår nummer 3, Dancing with Demons. Fältet avslutas invändigt av nummer 9, ja det vann. 5, Alexia Höjvang i ledningen för Jonas Hansen. Har i rygg på ledaren nummer 6, Suntrip, 500 meter, 1.16,1. Tredje invändigt för 8, Jenny Nick. Utvändigt ledaren 10, Sahara. Andra utvändigt 4, Lissas Aragon. Tredje utvändigt 7, Matoul. Fältet avslutas i andra spår av 3, Dancing with Demons. Fjärde invändigt 1, Amorett. Femte invändigt 9, ja det var. Vi öppnar de första 500 meterna på 1.16,1. Och nu passerar vi till strax 1000 meter och vi gör det på tidsnoteringen 1.17,3. Då är vi inne på slutvarvet i dagens nionde lopp. Ledare gör nummer 5, Alexia Höjvang. På utsidan 10, Sahara. Rygg på ledaren 6, Suntrip. Andra utvändigt för 4, Listas Aragon. Tredje utvändigt 7, Matoul. Tredje invändigt 8, Janinik. Fjärde invändigt 1, Amorett. Då har Bo Falsig lyft ut nummer 3, Dancing with Demons, som första häst i tredje spår. ...1500 meter, 1.17,5. Ut som första häst i tre spår och nummer 4, Listas Aragon. 450 meter kvar till mål för den ledande nummer 5, Alexia Höjvang. Har snett på sin utsida nummer 4, Listas Aragon. I rygg på ledaren finns 6, Suntrip. Längre bak nummer 3, Dancing with Demons. 5, Alexia Höjvang försöker rycka ifrån här. Mitt i banan kommer då nummer 6, Suntrip, en allvarlig fråga. Längst ut nummer 3, Dancing with Demons. Men det är 6, Suntrip, som har greppet för Anders Christiansson sista biten. Segern till 6, Suntrip.
Glada och var glad. Du. Är det efter det du döpte hästen, Anders? Den efter filmen, ja. Jajamän. Är det din favoritfilm? Ja, en av dem i alla fall. Den är riktigt bra tycker jag, den första. Hur bra har hästen varit så här långt? Så här långt inte alls. Eller, några bra lopp har de gjort, men det har krånglat väldigt mycket. Men är den häst ni har verkligen gjort allting med liksom? Ja, jag har ju fött upp henne själva så det var skoj för frugan. Hon har tjatat att vi ska fortsätta. Berätta om loppet. Ja, vi fick ju en bra start och kom ner i rygg på ledaren och den höll ju bra. Och det blev perfekt allting. Hur kändes det när du passerade mållinjen? Ja, det var jätteskoj faktiskt. Härligt! Ja. Stort grattis! Tusen tack! Anders Kristiansson avslutar de totoloppen vi har. Vi har två stycken mycket spännande bondelopp.